Här följer en serie filmer om styckning och lite tillvaratagande. Och jag brukar dela älgarna på mitten så att jag har en bakdel och en framdel. Då kan vi dra lös hela filén på en gång. Så att vi får loss hela filén i ett svep. Då har vi fått ut hela filén. Den är putsad och klar från början. Framdelskött är min personliga favorit. Det är fram på djuren som den mesta smaken sitter. Kan vi bryta loss sadeln utan att behöva använda såg eller någonting? Vi ska prata lite grann om vad man kan göra med styckdetaljerna och på vilket sätt man hanterar dem på bästa sätt. Så gör man helt enkelt halvslaget till ett helslag. Då tar vi ner benet. Så lägger vi det på bordet. Så ska vi ta och stycka upp det. Då går man in här. Kan man gå in med tummen. Då kan vi släppa lös blåsbiffen. Ytterlåret består av två muskler. Den ena ligger på utsidan här. Och hade vi inte nu tagit den filén först så hade vi skurit av filén. Så vi ett innanlår, en rostbiff, fransyska, rullen och ett ytterlår.